Nästa. Det kapital som du sätter in idag kommer att fördubblas på 9 år. Det är ganska saftig erbjudande. En bank lovade följande den då. Vilken årlig ränta motsvarar detta? Ska vi titta. Så om du ska ha kapital, vi kallar för C. Kapital på engelska. Det använder också på svenska skolor, den här C. Multiplicera med x upphöjt till 3, till 9. Det vet vi inte vad är årlig ränta än. Det är den som vi letar efter. Men den här är förändringsfaktor. X är förändringsfaktor. Är lika med dubbelt, alltså 2c. Okej? Så om vi dividerar båda led med c. Så har vi x upphöjt till 9 är lika med 2. Så om vi tar 9 under roten ur 2. Så har vi x är lika med 9 shift pil 2. Så får vi 1,08. Det betyder att dina pengar kommer att öka 8% per år. Det är ganska mycket faktiskt. Så svar här nu då. Den här är ju förändringsfaktor 1,08. Så svar i procent är 8%. Som är ränta. Det är väldigt stor. Jag tror ingen bank som gör så.